just på Malmö musikhögskola så ligger mycket fokus på ens egna uttryck. Det är alltid väldigt öppen stämning när man kommer in i kaféet och man kan sitta med vem som helst och snacka. Jag trivs jättebra på musikhögskolan. Jag skulle säga att det roligaste med att studera på musikhögskolan i Malmö är att få vara i en miljö där man får träffa så många andra musiker. Och också få ta del av den här erfarenheten som våra lärare har. Och försöka praktisera den på sitt instrument. Man kan förvänta sig stor frihet som också kommer med ett stort ansvar. Det finns oändliga möjligheter att göra otroligt mycket. När jag har gått här har jag utvecklats på massa sätt som inte bara har att göra med mitt instrument utan väldigt mycket tycker jag har att göra med min mognad som musiker. Min förmåga att ta sig an saker som jag kanske inte innan tänkte att jag skulle klara av på det sättet som jag gör nu. En vanlig vecka är ju att man kommer hit på morgonen och sen så sticker man hem sent på kvällen. För att man har varit här hela dagen och spelat och övat. Det är ju det som är najsigast.